Hej och välkomna tillbaka. Nu var det ett tag sedan jag filmade och jag har haft ganska mycket att göra på jobbet. Och jag har varit väldigt trött också för jag är höggravid. Men nu är jag jobbat klart. Jag jobbade min sista dag i fredags och idag är det onsdag. Och idag är faktiskt första dagen då jag är helt ledig. För i helgen så hade vi ju Theo hemma och sen så var det nationaldagen i måndags. Och sen igår så var förskolan stängd så då var jag själv med Theo. Så det är ju inte direkt att vara ledig. Men idag så har jag lämnat in honom på förskolan. Så idag är det så här första dagen då jag är mammaledig utan att ha en bebis. Så det känns väldigt skönt. Och ja, det här har jag verkligen längtat efter. Så fram tills idag så har jag liksom gått runt och hoppats på att bebisen ska komma. Men sen idag när jag verkligen fick ledigt, då kände jag att nu vore det skönt att bara ha några lediga dagar och fixa lite saker. Så, det är lite det den här videon ska handla om. Jag har en lång to-do-list och jag vet inte om jag har 4 veckor på mig att göra allt det här. Eller några timmar, för bebisen kan ju i princip komma när som helst. Jag ska kolla vilken vecka jag är i. Jag tror inte jag hade min stenkoll på mig första bandet. Jag är ju vecka 38, så att idag är det 37 plus 4, så det är 16 dagar kvar till BF. Och Theo kom ju 7 dagar tidigt. Så ja, mest sannolikt kommer han ju om typ 10 dagar. Men jag tänkte inte köra ett jättelångt intro, utan jag hoppar in i min to-do-list på en gång. Och sen så under videons gång kan jag ge lite uppdatering om vad vi har gjort, dels i lägenheten och ja, lite livsuppdatering helt enkelt. Så, här har vi min to-do-list och jag har strukturerat upp den så att det är lite så blandat med saker som måste göras fysiskt och saker som jag kan göra när jag sitter i soffan. För att jag kommer försöka checka av så mycket jag kan på den här listan, sen när jag behöver vila så går jag över till den här listan. Ja, så att jag inte pushar kroppen allt för hårt. Och sen har jag ett litet ärende här också, men den här listan kommer kanske fyllas på lite, för jag tror inte jag kommer hinna göra allt det här på en dag, så den här videon kommer nog få löpa under ett par dagar nu. Vi kanske kan gå runt i lägenheten medan jag går igenom to-do-listen så blir det lite roligare. Men vi hade ju spjälsängen här inne i gästrummet. Så den har vi ju nu flyttat in i vårat sovrum. Så att det jag egentligen ska göra, ja, jag ska visa mina plantor också, de har ju blivit väldigt stora. Men här har vi ju då vårat sovrum. Och här hade jag ju tidigare mitt skrivbord där jag satt och jobbade. Men så fort jag stängde igen datorn så slängde jag egentligen ut det och flyttade in spjälsängen hit. Så att en grej jag ska göra är ju att göra i ordning den. Jag ska höja upp den så att den kommer lite högre. Och tvätta alla sängkläder till bebisen och ja, men bädda lite fint. Och sen har vi beställt ett skötbord som ska stå här bredvid. Och det kommer ikväll. Men jag behöver köpa lite korgar till skötbordet. Så det är det jag har på min ärendelista här. Putsa fönster. Classic. Theos bokhylla. Ja, jag tänker att jag ska försöka styra upp den. Den har ju blivit lite kaosig. Och organisera babyprylar. Men det är alla de där grejerna som stod i gästrummet. De behöver jag få ordning på. Montera stolen till. Vi köpte en bebisstol till Theo. Eller barnstol som är en present från bebisen. Och den ska jag montera. Städa köket, det är en sån här sak som vi gör varje dag, men det behöver göras idag också, så jag skriver upp det. Och sen en massa admin-grejer då. Läsa 2 böcker, alltså Föda utan rädsla och Gida Ford. Gardinremsor ska jag beställa, och det är för att vi fick upp gardiner nu. De är inte så fint tillrättalagda. Men som ni ser, de är alldeles för långa, så jag ska köpa såna här gardinremsor som man kan stryka på. Men det är så skönt, för nu är det mörkt i Theos rum. Sen måste vi lösa, det där är ju den här dynan som ska ligga på skötbordet. Den kommer vi behöva använda nu. Så vi får ha någon annan lösning för det lilla fönstret. Vi har även fått upp gardin, extra rullgardiner. Nu är vi 2 lager med rullgardiner. Allt för att försöka få vår 3-åring att sova. Men det funkar så där. De där, ja, vi skulle behövt gardiner där inne också. Det blir inte tillräckligt mörkt. Men det är ett annat problem. Budget. Jag behöver sätta mig ner och göra en ny budget för... Gud, jag blir typ anfådd av att stå upp och prata samtidigt, så jag sätter mig nu. Men vart var jag? Budget behöver vi göra för att jag är ju på mammaledighet nu. Och jag har ju en otrolig förmån från mitt jobb att jobbet toppar upp min lön. Så att jag får 100% av min lön i 6 månader.
Men det är ju bara, och det är jag jättetacksam för. Jag vet att det skiljer sig jättemycket på olika arbetsplatser, så jag är jättetacksam att vi får så pass mycket. Men vi har ju liksom anpassat våra utgifter efter våra inkomster. Och jag får ju bara 100% om jag tar ut 7 dagar från Försäkringskassan, vilket jag inte kommer göra, för jag kommer vilja vara ledig längre än 6 månader. Så jag behöver räkna lite på hur mycket pengar jag egentligen kommer få ut efter skatt och se över våran budget, för vi ligger redan på gränsen. I och med att räntorna har gått upp så har ju våra kostnader gått upp och vi håller inte riktigt våran budget, och då är det framförallt maten där vi springer iväg. Så jag skulle vilja göra en ordentlig budget, alltså vi har en ordentlig budget, men det var ett tag sedan vi gjorde den. Så det ska vi göra. Och det är egentligen maten jag vill ha koll på. Vi beställer alldeles för mycket mat. Vi har ju HelloFresh och det är ju bra, men nu tror jag att jag kommer ha mer tid att matplanera, så då kanske man liksom kan försöka komma undan lite billigare. Sen har jag skrivit att jag ska göra lite listor, och det är egentligen så här, varje gång vi typ går till lekparken med Theo, och vi gör ju inte det så ofta nu längre i och med att vi inte har varit föräldralediga, och då känns det som att jag alltid så här glömmer, alltså så här, blöjor kan jag liksom lätt glömma. Så nu ska jag skriva ner lite så här listor, så här, om jag går ut med Theo då ska jag ha med mig det här. Om jag går ut med bebisen då ska jag ha med mig det här. Och jag tror jag kommer skriva det här digitalt, bara för att jag är ganska, jag är en väldigt strukturerad person, men jag är också ganska glömsk. Så anledningen till att jag är så strukturerad är nog för att jag är ganska glömsk, och då behöver jag ha massa strukturer för att ha koll på mitt liv. Så det ska jag göra, skriva lite listor. Och sen Theos bok och bebisens bok, och det är ju de här, det är de här böckerna som vi har fyllt i typ 50% till Theo. Så Theos bok vill jag verkligen fylla i typ helt. Och sen bebisens bok är lite grejer man ska fylla i så här, innan bebisen kommer, hur träffades mamma och pappa och så vidare. Så lite sånt vill jag göra. Och sen matplanera, och det har ju lite att göra med budgeten. Se till att vi har koll, för nu har vi sagt upp eller pausat våran HelloFresh, i och med att jag kommer ha så mycket tid nu och kanske matplanera. Men innan jag hoppar in och börjar göra saker, så tänker jag att ni också ska få se mina plantor. För jag hade egentligen en massa to do när det kom till plantorna, men vi har haft 4 lediga dagar nu, så jag har faktiskt hunnit beta av allting som har med plantorna att göra. Men jag vill ändå visa upp plantorna, i och med att jag har gjort 2 odlingsvideos, och nu var det typ en månad sedan jag gjorde den sista, och jag kommer nog inte göra någon odlingsvideo den här månaden, så att ni får se hur plantorna ser ut idag i den här videon helt enkelt. Så vi kan ju börja med de här gurkplantorna. De är ju väldigt stora, och de har jag till och med toppat nu. För de har liksom, de får inte växa mer på höjden nu, för det finns ingen mer plats. Och vi har skördat kanske 3-4 gurkor av de här stora slanggurkorna. De här börjar bli klara. De här ska man skörda när de är 17 cm långa. Och sen de här druvgurkorna tycker jag smakade mer än slanggurkorna. Så de gillade vi bättre. Och de skördar man när de är 7 cm. Så typ den och den och den och den. Typ 4 stycken. Här har vi också skördat ganska många. Så när jag skördat dem så stoppar jag in dem i kylskåpet här. Men vi har ätit gurka ganska flitigt också. Här har vi paprikorna. Och de trivs verkligen inte i direkt solljus. Så det kanske också inte du att göra i ordning den här stringhyllan. Jag vet inte riktigt vart paprikorna ska stå. Just nu är det lite kaos här. Så den här ska jag kanske göra lite fin. Här har jag tagit själva när jag toppat gurkorna, så jag har tagit sticklingarna, och så liksom fortsätter det att bli gurkor, så när de där dör så har jag nya gurkplantor här. Och då har den ena är druvgurka, det är den jag gillar mest, så den kommer jag göra fler av. Sen har vi det mesta ute på balkongen. Så här har jag ju sått sockerärtor nu. De satte vi för kanske 3 veckor sedan. Och här inne har jag sått potatis. Och här ska man liksom, när de växer ska man fylla på med jord. Och så kommer det växa potatis liksom bland rötterna. Så det är en liten lucka i den här påsen. Där. Där man liksom börjar plocka sin potatis. Här har jag lite jordgubbar som jag fick från mamma. Och de börjar redan. Det blir lite frukt där. En solros som Theo planterade på förskolan. Här är bara en perenn som vi hade från förra året. Och lite blommor. Och här har vi våra smultron. Jag sparade 7 plantor, men jag sådde 24 gånger 2 plus 7 gånger 2. Ja, ganska många smultronplantor, och vi behöll 7 stycken. Resten är jag gett bort. Sen har jag 3 tomatplantor här av olika sorter. Gud vad ljust där. Nu testar jag att filma med telefonen, för det blir alldeles för ljust med den här kameran. Så
Här har vi ju då tomatplantorna, 3 stycken, 3 olika sorter och sen 2 zucchinis. Och de här är inte riktigt avhärdade, så att de här ska jag börja flytta in och ut varje dag. Och det är jättejobbigt när det är så här stora krukor, så jag hoppas att de blir avhärdade fort. Men jag märker att de ganska fort blir väldigt hängiga när de får för mycket sol. Jag tror att balkongen är för solig för de flesta plantor, så det är lite jobbigt. Men de får inte plats inne, så de måste klara sig ute nu. Men nu tänkte jag sätta igång och göra lite saker. Och jag börjar med att städa köket, fixa med de här snittblommorna och sätter igång en tvätt. I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you want me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, så har jag fixat snittblommorna och städat köket. Jag insåg att jag inte behöver tvätta alla sängkläder, för de har vi lånat ut till olika personer som har barn. Och jag märkte att de är inte tvättade med sköljmedel eller någonting, så de kändes onödiga att tvätta igen. Så jag kanske fixar spjälsängen. Kör en liten daddelpaus här. Jag käkar 6 daddlar om dagen för att det ska mjuka upp min livmodertapp, så att bebisen ska komma tidigare. Jag vill ju ändå att bebisen ska komma innan BF, men inte riktigt ännu. Okej, det här var typ omöjligt att göra själv. Man ska alltså hålla i den här och få in dem i de här 4. Och sen sätta på såna här. Så jag får nog göra det här när Thomas kommer hem. Det var jättesvårt att göra själv. Så spjälsen kan jag inte göra nu. Skötbordet har inte levererat. Putsa fönster orkar jag faktiskt inte göra. Theos bokhylla kanske. Organisera lite babyprylar. Det vill jag ju göra i de här lådorna som kommer finnas under skötbordet. Så det kan jag inte heller riktigt göra. Montera stolen, det kan jag göra. Så då tänker jag att jag ska montera hans stol. Och det är en sån här stol. Och det är nämligen så att han har en kompis som heter John som har en sån här stol. Så när vi frågade honom vad han vill ha för present från lillebror, så sa han en sån tigerstol som John har. Så då köpte vi en sån. Det är egentligen ingen tiger, det är ju en leopard. Det ser ju till och med jag. Det var inte så många delar, så jag tror att det här ska gå ganska fort faktiskt. Sådär, det gick ju som sagt ganska fort att få ihop den här. Så ser den ut. Så den får vi gömma någonstans, kanske sätta på en liten rosett. Vi hittade ett fint lakan här med lite spets. Det är en massa lakan vi har från Thomas mamma faktiskt. Som var i bra storlek. Så här blev det. Lite inslaget ändå. Så jag gömmer den här i min garderob nu och så får han den när lillebror har kommit. Jag tänker att jag ska putsa fönstren och nu filmar jag med telefonen för att det ska synas för min kamera. Fångar inte riktigt upp där, det blir för ljust. Men ser ni hur skitiga de är? Men nu filmar jag på telefonen, så det är jättekonstigt, för nu ser jag liksom inte skärmen alls. Så jag hoppas att jag är med i bild här. Men sist jag putsade fönstren så blev det jättedåligt. Och då körde jag med typ så här fönsterputs och trasa. Men nu tittade jag precis på ett klipp på Nyhetsmorgon och med en fönsterputsexpert. Och då tog hon diskmedel, jättemycket vatten och sen en skrapa. Och sen tog hon bara en handduk i kanterna. Så det ska jag testa nu. Och i och med att jag är gravid så kommer jag bara putsa de här nedersta, så får Thomas ta de översta. För att få ta de översta måste jag liksom stå på kanten på soffan och det känns inte så säkert. Så att, ja, jag kör igenom alla låga fönster helt enkelt. Då kör jag som hon sa och då har jag tagit diskmedel på trasan också. Det verkar hon göra. Jättemycket vatten och nu har jag diskmedel i vattnet också. Och sen ska man bara ta handduken i kanterna för att inte få några linjer. Det är utsidan som är skitiga, så det är den som vi ser resultat på.
Okej. Det där blev verkligen superrent. Sen kan man ju ta mellan fönstren här också. Och, men det ser verkligen jättebra ut. Så, alltså det är så rent. Det blev ju hur bra som helst. Mycket bra tips. Jag har gått vidare till det här fönstret och här ser ni. Det är så svårt att se. Före och efter. Hallå, hallå. Nu är det en ny dag här och igår så putsade jag ju fönstren. Jag putsade klart dem i vardagsrummet, även de högst upp. Och efter det så var jag helt slut. Så då låg jag bara på soffan och kollade lite YouTube och gjorde inte så mycket. Jag fyllde i lite mer i Theos bok också. Men den har fortfarande en del sidor att fylla i. Det är ett evighetsprojekt, men jag ska få det klart. Jag ser fram emot när det är klart. Men här inne har det hänt lite grejer nu. Ska vi se. Här har vi... Thomas kom ju hem igår och hjälpte mig med spjälsängen. Så nu kanske jag ska plocka ut alla de här grejerna som man ser. Så, det har tömt sängen och ja, nu har vi höjt upp den så som den ska vara. Och i och med att vi förra gången med Theo så hade vi sängen liksom diktan mot våran säng. Men jag känner att det inte riktigt behövs. För vi ska ju försöka få honom att sova i sitt babynest, i sin säng. Och jag tycker nästan att det är lättare att sova i sängen och sen liksom kliva upp genom att gå på golvet och lägga tillbaka bebisen än att ha sängen så här precis mot sin egen säng. För det blir en jobbig vinkel. Ja, skitsamma. Vi kommer ha det så här i alla fall. Så vi kommer, man kan ju sänka ner den här. Det var det jag tänkte komma till. Men det kommer vi inte göra. Utan så här ska det vara. Och ja, den här kanske kommer lite nära. Den här kan vi ha på skötbordet också. Och skötbordet kom ju också igår. Så det monterade vi igår kväll. Och vi hade ju tänkt ha skötbordet ståendes liksom med framsidan hitåt. Men det var alldeles för djupt. Så det blev liksom lite trångt att komma förbi där. Så då vände vi det åt andra hållet. Så då får man stå härifrån när man använder skötbordet. Och då är det skönt också, då har vi lite avlastningsyta här. För man vill ha någonstans att lägga själva blöjan och så när man har tagit bort den gamla. Man kan ju dra ut den här och göra det också. Men här tänkte jag vill fylla på med lite salvor och blöjor och lite allt möjligt. Och en till grej på dagens to-do är att köpa korgar till skötbordet och ha under här. Så det ska jag mäta lite och googla lite och fundera på. Jag hoppas att det finns några på Lens, för då kan jag gå dit idag och köpa dem. Några timmar senare och jag har fått i ordning på sängen här. Så den ser nu ut så här. Så dels har jag satt upp det här skyddet. Och nu är det ett babynäst som ligger här i. Som jag har lagt ett litet täcke i, en liten kudde. Allting råkar vara väldigt vitt, men det blir bra. Sen tänkte jag att jag ska köpa någon sån här söt liten tygkorg att ha här. För Amiteo hade vi alltid lite så här små prylar, typ nappar. Nu kommer vi nog inte ha napp, men typ så här babymonitor. Vi har en liten nattlampa. Man samlar liksom på sig små prylar som man behöver under natten. Så vi tänkte samla en liten söt korg där. Kanske lägga in några gosedjur också. Det ska se mysigt ut. Sen flyttade jag den där till skötbordet istället. Och nu är det så att jag var på Lens. Jag testade lite med korgar vi har hemma. Nu har vi Theos dukar i den här korgen. Men ja, jag håller fortfarande på att labba runt med olika korgar. Och jag landade i att jag kommer nog få beställa korgar. För nu gick jag hela vägen till Lens och skulle köpa korgar. Jag hade hittat några korgar som jag skulle ha på insidan av vissa lådor. Och så jag tänkte, ja, men då går jag i alla fall dit så får jag dem köpta. Och ja, ni ska få se. Jag är lite irriterad. Men jag köpte i alla fall tre sådana här. Här står det väldigt tydligt höjd 12 cm. Och på hemsidan står det till och med 11 cm. Och de går ju inte in. För att de är 13,5 cm. 12 cm hade funkat, för det har jag mätt upp här. Så det är lite irriterad över, men jag får hitta, den som redan har öppnat får jag väl hitta något användningsområde för. Och de andra lämnar jag tillbaka. Men här är i alla fall lite prylar som ska få plats i de här lådorna och mycket av sängkläderna har vi faktiskt en annan plats för. Så det är egentligen, ja, men någon korg för att ha lite sån här, jag vet inte vår andra bärsele är, men vi har en till bärsele.
Det får ligga i någon korg. Och filtar. Och sen alla sängkläder har vi ju i gästrummet. Så det är egentligen alla de här grejerna. Jag har delat upp det lite i teos och spjälsäng. Så det är egentligen bara lite filter och lite sådana grejer. Kanske någon korg för bara sådana här extra prylar. Den här ska sitta på vagnen. Så det är egentligen ingen stress med korgarna. Utan jag får kolla i lugn och ro online vad jag kan hitta. Och lämna tillbaka de där andra. Så att nu ska jag nog bara sätta mig ner och så kanske jag gör våran budget. Så återkommer jag när jag har gjort den. Nu så har jag suttit och räknat lite och ja, man kan väl säga att jag är lite i chock efter att ha räknat på den här budgeten i lite mer detalj. För att vi har ju haft en budget och dels så räknade jag ut lite vad jag kommer tjäna nu efter skatt. Om jag tar 5 dagar föräldraledigt och så vidare. Så att jag har lite koll på det, så det känns skönt. Men sen så den posten i våran budget. Så här, vi har en budget. Och vi handlar väldigt mycket på Amex och i slutet av varje månad så går vi igenom våra Amex-räkningar och kollar vad som var gemensamt, vad som var liksom Sabrina och Thomas. Och så överför vi till vårt gemensamma konto och betalar vår Amex-räkning med det. Och all den här gemensamma posten har vi ju stenkoll på eftersom vi räknar fram den varje månad. Och vi går väldigt ofta över budget med den. Bara, alltså inte jättemycket men lite grann. Och i budgeten så ska vi till och med ha en buffert. Så därför har jag liksom undrat varför vi alltid går över budget. Och den posten i budgeten som jag tror vi estimerat väldigt fel. Alla andra poster är ju så här. Ja men vi vet vad vi talar för Netflix och hemförsäkring, barnförsäkring, allt sånt där. Hyra, ränta och allt sånt där. Det är ju, den varierar ju inte så mycket. Men matkostnaden som jag nämnde tidigare. Där hade vi tidigare budgeterat 8000 kronor för hela familjen då. I månaden. Jag vet inte vart vi fick den siffran ifrån. Jag tror att vi kanske googlade fram den eller något sånt. Men jag ska visa min kalkyl. Jag kommer filma den med telefonen för ja, det blir inte så bra när jag filmar datorn med den här kameran tror jag. Nej, autofokuset är för dåligt så vi switchar till telefonen nu. Så här har jag alltså satt ihop en liten snurra för att göra en exempelvecka. Och satt lite priser på vad det kostar till exempel om vi skulle äta en enkel lunch hemma eller beställa eller matlåd och så vidare. Och nu har jag ju satt i lite mer vad jag hoppas att vi ska äta, hur vi ska äta framöver. Så om jag skulle skriva in våran vecka så som den ser ut nu så beställer vi betydligt oftare. Och i den här målveckan som jag tror jag behöver bli ännu striktare med. Så är vi uppe i 15 000 kronor i månaden för mat. Och det är liksom dubbla det vi har budgeterat för. Så det här är ju definitivt någonting som vi behöver hålla bättre koll på. Men det jag egentligen gjorde var att för frukosten. Vi äter typ samma frukost varje morgon. Alla vi tre. Så vi köper typ en ost, ett paket bröd, en leverpastej och ett paket ägg i veckan. Så det blir totalt 210 kronor. Jag kollade upp lite priser på Mathem. Och vi äter ju det 7 dagar i veckan alla tre. Så det blir ungefär bara 10 kronor per person per vecka. Så det är 210 per vecka. Så det är i alla fall den lägsta, den billigaste, det billigaste målet som vi äter. Sen har vi lunch. Och då skriver vi in enkel lunch hemma. Och då räknar jag ihop till exempel vad det kostar att göra. Jag brukar göra så här, sticka på lite grönkål, ha lite fetaost och i med 3 ägg. Och det skulle kosta ungefär 40 kronor. Så typ en sån typ av lunch. Tänker jag att jag ska äta 3 gånger i veckan eftersom jag kommer vara mammaledig nu. Och Thomas jobbar ju hemifrån en del. Theos tänker jag är på helgerna för han äter ju frukost på förskolan på vardagarna. Matlåda är liksom om vi har lagat själv eller Hello Fresh till middag så har vi ofta matlåda. Tänkte jag 2 dagar i veckan. Den kan jag nog öka på. För nu har jag satt i äta ute ganska ofta. Och det är för Thomas äter ju på jobbet. Och han måste diskutera lite med Thomas hur vi gör med så här. Om han äter lunch ute på jobbet så tar ju inte han det från våra gemensamma pengar. Eller kanske han gör. Jag vet inte riktigt. Allting dras ju på Amex. Så det beror på hur vi gör där i slutet av månaden. Så lite sånt behöver vi prata igenom. Men då fick jag i alla fall ihop en total lunchkostnad per vecka för oss alla tre. Och middag, där kör vi ju antingen, vi har kört Hello Fresh nu men jag börjar tröttna på det. Men prismässigt gör det inte så stor skillnad på om vi klickar hem mat som jag liksom, där vi matplanerar för veckan. Eller Hello Fresh.
Utan jag tycker fördelen med HelloFresh är liksom i perioder i livet där det är mycket och man inte orkar tänka. Men nu är jag ganska inspirerad och har mycket tid. Så nu kommer jag liksom sätta ihop vad vi ska äta varje vecka själv. Och vi kanske tjänar lite på det. Så ska ju, 60 är ju det som vi betalar för HelloFresh och 50 är mitt egna estimat. Men jag tror att det är lite billigare kanske än HelloFresh att göra mat från scratch själv. Sen skrev vi in en kategori som är halvfabrikat, typ att vi sticker på pyttipanna och har ett ägg i till. Det får vi nog äta istället för att beställa. Hellre äta pyttipanna till middag när vi inte orkar laga mat än att vi beställer. För att beställa kostar 150 kronor per person. Det är så mycket det kostar. Och det gör vi alldeles ofta. Det är verkligen slut på det. Sen lägger jag in äta ute. Och det är ju typ så här med vin och allt sånt där. Och det tänker jag att jag och Thomas ska få unna oss en gång i månaden. Men det kommer vi nog inte kunna. Men jag skriver in i alla fall en gång i månaden på den. Därför står 0,23. Sen så har vi fika slash mellis. Om jag typ tar en banan eller någonting hemma. Så kostar det kanske 20 kronor. Och det kommer jag göra 6 dagar i veckan tänker jag. Nu under graviditeten har jag ätit 2 mellis om dagen typ. 9 på Theo, för jag tänker, han äter ju mellis varje gång han kommer hem från förskolan, så det är 7 dagar i veckan, eller 5, ja, sen på helgen också, och sen på helgen 2 gånger också, för då äter han med ett till mellis på förmiddagen. Och sen tänker jag att jag får unna mig en fika en gång i veckan, som jag kommer vara mammaledig, så det blir ungefär 400, så ja, om man räknar ihop alla de här så blir det 3581. Och sen när man multiplicerar det med 4,3, vilket är antal veckor på en genomsnittlig månad, så får man 15 500. Och det känns alldeles för mycket. Så vi får väl försöka ta bort den här beställa helt och ja, labba runt. Kanske göra lite mer halvfabrikat och enkla luncher och lite sånt. Jag ska se hur mycket jag kan pressa den här för att komma ner liksom i lägsta kostnaden. Men jag tror det kommer vara svårt att komma ner i 8000 som vi har budgeterat för nu. Jag smsar lite med Thomas nu också och han påpekar ju det att vi äter ju även gotte på kvällarna och köper ofta så här hallon, blåbär och jordgubbar. Så det sticker ju verkligen iväg om man inte har koll på matkostnaderna. Så det är väl mitt projekt nu att, och mitt och Thomas, han håller med. Alltså vi har varit medvetna om att vi lägger för mycket pengar på mat. Men vi har väl inte liksom räknat på det. Så det måste vi skärpa till oss på. För just nu går vår budget ihop precis. Och nu kommer jag ju gå ner i lön. Så att, och räntorna har gått upp. Så att vi måste ju verkligen tänka till på det här området. Ni får jättegärna berätta om ni har någon liknande matbudget. Eller om ni liksom känner att ni har koll på era matutgifter. Och ja, men skriv gärna vad ni, om ni har koll på era matutgifter. Är det liksom i storleksordningen 15 000 i månaden om ni är typ 2 vuxna ett barn som vi? Eller har ni lyckats pressa ner det? Och har ni i så fall några tips på hur man kan få ner matkostnaderna? Att inte beställa mat på Foodora och Uber Eats och alla de här, det förstår jag själv, är en självklarhet om man vill komma ner i matkostnad. Men skriv gärna om ni har några bra tips för att ändå liksom, jag vill ju ändå äta, jag vill ju inte bara äta halvfabrikat, men när vi beställer så beställer vi ju onyttig mat, så då kan vi lika gärna äta pyttipanna, men jag vill ändå försöka laga mycket mat också, för att liksom, jag tycker det är en balans, ska man äta hälsosamt och det ska gå fort och då går det ofta upp i pris och ja, ni fattar, det är en svår nöt att knäcka. Men vi får se. Jag kanske gör fler videos på det här temat. För det här känner jag är något som jag ska fokusera på nu under mammaledigheten. Ni kommer få höra mer om vår matplanering och matbudget framöver. Men jag tror att den här videon börjar bli alldeles för lång. Så att jag kommer inte hinna checka av den här to-do-listen på många dagar, inser jag. För att jag är för trött. Jag är höggravid, jag måste hinna vila lite, jag vill liksom landa i att jag är ledig, hinna läsa har jag ju som till du också, men jag blir stressad av att läsa för att jag känner att jag behöver få saker gjort. Men jag tänker att jag avslutar den här videon nu och sen så får vi fortsätta checka om min to-do-list i en kommande video. Ja, och jag vill självklart passa på att tacka, det var 2 tjejer som skrev till mig förra veckan på min Instagram. Också att de saknade mig på YouTube och jag blir så himla glad när ni skriver sånt. Det är hela anledningen till att jag ens filmade idag och igår. För att jag hade tänkt ta typ ett uppehåll nu under hela sommaren, men sen så när ni skrev till mig så blev jag jätteglad.
och kände att det är klart jag ska göra en video. Så om ni gillar mitt content så får ni jättegärna skriva kommentarer, göra tummen upp, skriv till mig på Instagram. Det är det som håller mig motiverad just nu, så gör jättegärna det. Men nu har jag babblat på tillräckligt, jag tänkte vila lite innan jag hämtar Theo och vi ses. Ha det så bra tills dess. Hej då!